Ja, det står en där mellan de där två stenarna där. Låg den uppe nu eller? Ja, han var uppe två gånger. Bara pyttevag alltså. Två kilos biten ska upp nu. Och nu är han där igen. Tog du vågen? Nej. Mellan stenen? Ja, nu är han tillbaka. Nej, nu kommer. Nu står han där igen. Härligt! Bra! Härligt! Han var roligt! Han gick lös. Jävlar! Det var en annan sol. Nej, han är kvar. Bra! Ta den lugnt! Ta den lugnt! Det är ganska mycket sten där, så håll upp spöet ganska högt. Utan få tafsen ner i stenarna. Det här är fina. Han var roligt. Det var en annan sol. Ja. Nu jävlar har han. Ett kast. Ja, men det är bra. Det går inte att få så mycket bättre. Ett kast till en fisk. Den var ju fin då. Den här går han äta han. Vad taskar du är med han? Va? Vad taskar du är med han? Han har inte gjort det ännu. Du ser, det är flera stycken här. Man ser vågorna gå ut. Åh, ja. Oh, jäklar! Nej! Fan! Han är där inne i det svarta. Kasta dit! Tror du det är en då? Eller så är det samma en som... Ja, no, jag känner det. Ja, var mycket. Det står en mitt i det där gröna där. Det står en fin en. Jag simmar omkring hela tiden. Jag vet inte om det syns, men det är mycket visst. Svart på skor. Forming a baby.